Kolla vad jag fått. I got the match. Hallihallå, Wilhelmina heter jag, är 20-åring från Sundsvall. Det helt vanlig skollunch signade jag upp mig på Tobias registret. En månad därefter fick jag hem ett sånt här fint kit och topp som munnen med. Ja, ni ser ju, titta så bra. Och det här är en liten serie om vad som hände därefter. Jag har fått mejl från Tobias registret som söker mig. Jag gjorde sån här topsning i munnen, så de har ju mitt salivprov då. De analyser som gjordes då och nu visar sig passa en patient som just nu är i behov av nya stamceller. Jag kan inte riktigt fatta det. Gud vad häftigt att jag har en match. Och den här personen, den här patienten har fått en match som är jag. Alltså va? Man känner sig otroligt behövd. Okej, så de behöver blodprover från mig nu. Så jag ska ringa dem. Boka tid för att ta blodprov då, antar jag. Ja, häng med på blodprov härnäst. Nu är jag på väg till blodcentralen för att ta blodprov. Okej, nu är jag här. Blodcentralen. Jag var så taggad, och med all rätt. Jag fick skriva på lite papper, men sen hörni, alltså herregud. Jag har aldrig varit med om ett mjukare stick. Det var så mjukt. Det är 10 av 10, we'll do it again. Nej men hörni, tack så jättemycket för att ni tittade ända hit. Ni får fortsätta hänga med mig på den här resan så ser vi vad som händer. Jag har fått samtal.